60 åskådare kom till Malmö stadion för att se serietvåan Malmö FF i Skånederbyt mot tabellens trea Landskrona. Inramningen perfekt med molnfri himmel och 25 grader i luften. De randiga boysarnas humör blev inte sämre av Håkan Söderstjärnas eleganta framspelning till Daniel Nannskog efter 6 minuter. Nannskog nära sitt 8:e mål för säsongen. I Malmö var skytteligaledaren Peter E.J. elektrisk. Publiken ropade här på straff, men domaren Martin Hansson gjorde rätt som friade. Malmö tog ett fast grepp på matchen och spelet, och E.J.s passning till Erik Johansson var värd ett bättre öde. Malmö utan febersjuka Andreas Yngvesson, och här på läktaren avstängde Daniel Majstorovic. Tryckte gasen i botten och spelade ut bortalaget Landskrona. Skott av Hasse Mattisson. Erik Johansson till Peter E.J. Malmö spelade med ett stort självförtroende. Här hemmalagets fjärde hörna, lagd av Hasse Mattisson, ut till Josef Elanga. Och in till Peter E.J. Tränaren Tom Prahl jätteglad åt Niklas Skogs, ja faktiskt Skogs 1-0. Nej, det var först ett skott som Josef skjut som metet touchar vidare, så blir det touchar, och så touchar den varnen på mig, så att nej, var det inte. Det var inte ens medvetet? Nej, det var det inte, men touchet touch kanske. Underligt nog bokfördes E.J. för målet, och E.J. var på fortsatt målhumör när Malmö spelade ut hela sitt register i början på andra halvlek. Men Landskrona är ett kontringsskickligt lag. Daniel Nannskog borde ha gjort mål. Landskrona har också Sveriges största talang, 18-åringen Alexander Farnerud. Och han har tydligen studerat Anders Svensson. Farneruds magnifika 1-1 efter 61 minuter höll VM-klass. Hans sjätte mål för säsongen. Matchbilden var ändå intakt, med de himmelsblå som det klart bättre laget. Men Landskrona har Farnerud. Hans framspelning till Daniel Nannskog, som förstås borde ha gjort mål. Är det dåligt här utav mig bland annat? Jag har ju ett riktigt friläge som jag ska sätta. Det är inte mer med det, utan det är uselt. Oskärpan blev Landskronas fall, för skärpan fanns hos framspelaren Skog, och inte minst målskytten E.J. som avgjorde matchen med 2-1, 10 minuter från full tid. En ytterst rättvis Malmö-seger, och dessutom serieledning. Oform med MFF? Ja, det måste vi säga. Vi har väl 7 segrar på 8 matcher eller någonting just nu, så det får vi säga. Livet leker. Absolut. Ja, vilken fotbollsfest det var i Malmö. Hur mycket guld luktar av Malmö, Ola? Vittring. Vittring, ja. Nej, men med det här flytet och det här spelarmaterialet som de har, så är det helt klart en aspirant. Men nu ligger de etta också. Men ända fram, lite för tidigt att säga. Men